Ja, Jocke, släpp det där nu. Den är fin. vi kör eller? Ja, vi kör. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av FZ Freka Fredag. Fredagspanelen mm. i Sveklockers studio. Fullspäckat program idag. Vi kommer att ha en Sveklockersgäst gäst i SweClockers-studion. PC Master Race. PC Master Race mm. kommer hit och pratar lite om Steam och OS med oss. Mm. Eller med dig, mm. eller med mig. Det vet vi inte riktigt. Inte vi, inte bestämt. Bestämt vi kommer att prata Warcraft-film, eh, vi kommer att prata lite Fallout, eh, Supertisdag, eller Supermutantisdag alltså som vi kallar det. Det mm. kommer vi snacka om också. Uh, det här blir ett bra uh, avsnitt, känner jag. Ja, men vi kan börja med någonting som du gick av på ganska mycket, märkte <laughs> ja, uh, Första trailern för Warcraft-filmen, som bara kommer att heta Warcraft, släpptes ju. Uh, första in... teasern. Trailern kommer ju släppas uh, i samband med det här avsnittet. Det var en teaser inför en trailer. Som man, som man gör då, man släpper in teaser innan. Trailern. Ja. Ja. Det är ja. Det är löjligt, men så är det. Vi kikar på hur det såg ut. Ja, vad säger man? Det är ju en fantasy-orgie, en ja, bonanza. Ja. Uh, alltså, det är något som, man blir lite orolig när man ser uh, Ragnar Lodbrok <laughs> <laughs> i de här. Det axel... är han med? Det är, är, hans, han... Det är han som är... Uh... Ah, vad heter han? Flimell? Nej? Uh, Fim han. Fimmel. Fimmel. Ja. Uh, okay. Gamla modellen. Jag gillar ju Ragnar Lodbrok mm. jag, jag är en av de få som, som tycker att Vikings uh, har många rätt. Mm, det, är, det är ett lite, lite guilty pleasure. –Ja, det är ett guilty pleasure. Ja. Men, ja, det, alltså han som är, är huvudrollen. Edwin Lothar. <laughs> ska ju då... Oh the humanity. Ja. <laughs> det är han som är mänsklighetens hopp när orkerna inv invaderar. Och, det, alltså, det lilla snabba man såg i trailern var ju att man ser, man ser Stormwind, man ser Westfall, man ser till och med en lite sån här Harvest Golem som går runt på pumporna. Liksom. Det känns som att de försökte få med alla delarna för att på något sätt göra fansen nöjda. Mm. Titta, vi har tänkt på allt. Mm. Sen hur, hur resten, hur det håller ihop, det har vi ingen aning om. Nej, det som blir sj sjukt kul att se riktiga trailern. Det är många varit oroliga för är det, ju det här med hur mycket CGI det är, hur mycket dataanimerat det är. Det... Ja, Det finns ju risker med det. Det kommer det... vara mycket CGI, det ja. såg vi ju här. Ja, men alltså, sen allt... är det om, om det är bra eller dåligt, om det är plastigt eller om det är schysst gjort. Liksom. Alltså, Warcraft, åtminstone alltså World of War, ja, Warcraft i allmänhet har ju en, en viss estetik. Lite mm. sådär serietidnings, lite tecknat känsla. Så mm. att Får de till cgi rätt så kan de ju fånga det där snarare mm. än att liksom overdo it som, ja. i, som i Star Wars. Man får ju hoppas att filmstudion tagit hjälp av deras mellansekvensskapare. De är ju legendariska. Legendary. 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 Med lila bara om dem. Eh, när får vi luta biljetter till warcraft filmen eh, Nästa år. Nästa sommar om jag inte minns helt fel. Mm -hmm. ja. Så det, är, det är ett tag kvar. Våga. <laughs> Ska du cosplaya då och gå på, <laughs> ja, på sån här stora vadd-axelklaffar? Ja, mm. jag håller redan på att göra Och codpiece. Oh, codpiece ja, Mycket absolut. viktigt. Mm. Codpiece. Ja. Eh, från en King mm. i Warcraft till en annan King. <laughs> jag vet, nej, det där inte ihop. Ja, det höll. Det kom ju ett besked i veckan om att spelbjässen Activision köper en annan spelbjässe. Mm. Svenska King. Precis. Som gör så kallade kursulspel. Ja, det är inte riktiga spel. Candy Crush. Ja. Spelas av miljarder, höll jag på att säga, människor världen över. Mm. Extremt framgångsrikt företag. Nu köper Activision som, som gör, gör spel som kanske är lite mer inom vårt gebit. Mm. Va, vad vill Activision göra med det här? Alltså, framförallt vill de ju ta en position i mobilmarknaden. Alla snackar ju om att mobilmarknaden är liksom det som växer i, i spelbranschen och ingen av de här stora gamla giganterna Activision, EA eller Ubisoft har ju lyckats särskilt bra på mobil. Det är väl Ubisoft som har gjort en ganska bra grejer med Rayman, men ingen även om de har köpt mindre företag, EA har köpt ju Playfish bland annat. De har, inte, de har inte lyckats på samma sätt som de som verkligen bara fokuserat på mobilbranschen. Så att det, det är ju bara ett köp för att ta position helt enkelt. Prissumma? 50 miljarder <laughs> kronor. Det är ju så fånigt mycket pengar, ja. men det, det spelar ju äh, den här äh, Mojang-affären, ganska rejält. Ja, de fick ju Va 18 miljarder. 18 miljarder. Mm. Var i, så att säga, i, i sammanhanget hamnar den här affären? Är det en av de största som har gjorts? Det måste det vara, absolut. Ja. Jag hade lite siffror. Vi kan säkert skriva upp det i nyheten sen mm. vad det gäller vad, vad till exempel Activision köpte Blizzard för och, och sådana saker. Men alltså, det är ju en, en jättestor affär. Volvo gav man 1,5 eller 15 miljarder för. Mm. Det är helt vi säger grattis! Stort grattis <laughs> till Kings aktieägare, ja, och... stora som små. Vilka fuck you-pengar ni har nu. Mm. Vi går vidare. då. Vi ska ta, faktiskt ta in en gäst i studion och det gör vi helt enkelt så här att jag avlägsnar mig ja, så? så ska du få prata Steam OS med Jonas från Sveklockers. Yes. Hade vi haft en intro-musik så hade vi kunnat lägga den här nu när han så att säga Vi kan sno deras intro. Vi kanske kan fejda oss på något sätt. Välkommen Jonas. Tack så mycket Kalle. Ja. Från Sveklockers. Ja. pc Race. Precis, vi som bygger datorer. Mm. Ibland. Och testar dem också. Testar det vi definitivt. Ja. Och du har tagit med en liten leksak. Ja, jag tog med mig en, en steam machine kan man säga. Ja. Det här är ju inte någon som Valve säljer själv, men man kan ju bygga en själv också. Mm. lite det som är grej med steam machines. Man kan köpa komponenter och bygga ihop någonting. Mm. Men det är lite missuppfattning om vad är egentligen en Steam Machine? Är det en dator man ställer i vardagsrummet? Mm. Det finns vissa kriterier man måste möta. Dels måste den ha SteamOS installerat mm. och dels måste den bundlas med den här Steam-controllern som Precis. Thomas visade för några veckor sedan. Ja. Ja. Och du har testat SteamOS lite här i veckan? Jag har gjort det faktiskt. Ja. Och det är första gången. Det har ju inte riktigt varit klart. Det har varit en beta-version hur länge som helst. Mm. Faktum är att vi var på en pressvisning i början av 2014 och då skulle mm. de släppa Steam Machinesen. Och sen blev det ju inte så. Uh, för att Det var inte riktigt klart, det fanns inte så mycket spelstöd. Och, men nu känner de att uh, nästa vecka, då, på tisdag, ska de släppa dem. Mm. Och då ska Steam OS släppa skarpt. Uh, och det är långt ifrån färdigt skulle jag säga. Ja. Jag tror själva operativsystemet i sig det är klart. Det baseras på Linux, det är en Debian distribution mm. under huven. Och sen har de bara slängt på ett fronten på det som ser ut som Steam Big Picture Mode. Mm. Så man kommer känna igen sig om man använt det tidigare. Mm. Problemet med det är att spelstödet är katastrofalt dåligt i dagsläget. Ja, vi har ju hört det sedan muttrar inne. Ja, eh, det, när man öppnar upp sitt spelbibliotek så går man igenom alla spel. Allting dyker upp. Det finns inget filter där man filtrerar bort spel som har stöd för SteamOS eller inte. Så går man igenom, ja ah, men det här spelet vill jag spela. Då står det så att ah, det här spelet har tyvärr inte stöd för SteamOS. Så du får istället installera det på din dator och streama det till din Steam-maskin som du har betalat 10 000 kronor för. Det är eh, jätte... Ja, det, det är lite konstigt. Ja. Och sen kanske man hittar en 3-4 speltitlar i sitt bibliotek av de här AAA-titlarna som faktiskt funkar. Mm. Och vissa av dem funkar väldigt bra. Äh, Valves egna titlar, mm. typ eh, Portal och så vidare. De funkar jättebra för det är rena Linux-portar som de har gjort själva. Precis. Och de har väl alltid kört lite OpenGL? Ja, precis. Tryckna. Så det är mycket, mycket lättare att göra de portarna. Andra exempel... Ja, jag testade Biage Infinite Infinite exempel. Den fick en Linux-port för inte så länge sedan. Det har varit en hel del snack om det. för Det kör Unreal Engine 3 mm. och det finns en Linux-version av det. Så det skulle kunna gå att göra en ganska snygg port av det. Mm. Men de använde sig istället av någon slags wrapper för att göra det här smidigt för att konvertera DirectX till uh, OpenGL. Mm. Resultatet blir bitvis bra, bitvis jäkligt skakigt. Det presterar avsevärt bättre på Windows. Mm. Så då är då frågan varför ska man installera SteamOS på sin vardagsrumsdator? Ja, alltså det är ju det som är stora Kommer folk att göra det? Det kommer inte vara en billigare dator att köpa? Nej, det kommer inte vara. Nej, Man kanske tjänar på steam kontrollen att det är lite rabatt? Ja, precis. De, jag tror att det är det de subventionerar mest egentligen. Och sen visst, operativsystemet är ju gratis. Vem som helst kan ju ladda ner det. det. Det är inte open source för i sina mm. små grejer under huven <laughs> där. Men ja, jag, jag vet inte. SteamOS är ingenting som är insålt på mig i alla fall. Nej. Däremot konceptet med vardagsrumsdator är definitivt någonting som jag skulle jag tänka mig att köpa. Men jag vet att många där ute känner bara såhär, 10 000 kronor för en jävla dator man ska ställa i vardagsrummet. Ja. Hur tänker och, du? Alltså, då? då? är de inte ens speciellt snygga, i alla fall inte det här chassit. Nej, och det är roliga är att det här är ju den... Just det här chassit är det som ungefär 7 av 10 tillverkare kommer använda sig av i första vågen av Steam mm. Så tycker man inte om utseendet på det här, ja då... <laughs> alltså, jag menar Xbox One är ju snyggare än det här chassit och det är inte en snygg spelkonsol. Verkligen alltså man, man skulle vilja ha något litet PS4-aktigt eller, eller Wii eller så, ja, någonting precis. minimalt. Sen får man också se det som att, jag menar, både Xbox One och PS4 är ju kraftigt massproducerade. De har exakt samma hårdvara. Det är inte konstigt att man kan pressa ner priser på dem. Nej, det är, det är två stycken väldigt stora aktörer bakom dem också. Och de här, det här är vanliga PS-komponenter mm. man bygger in. Så prismässigt så hamnar de runt en vanlig desktop-dator som man bygger. Mm. Så, ja. Men varför skulle man då vilja köra Steam OS och inte köra Windows på den? Jag kan inte hitta ett enda, förutom att man slipper licenskostnaden för Windows, så kan inte jag hitta en enda bra motivering att köra SteamOS i dagsläget. Det kan bli bättre i framtiden, eh, allt eftersom man kanske går över till andra gränssnitt, till exempel den här Vulkan som kommer snart. Mm. Eh, det kommer ju vara Linux Native också. Det kanske blir bättre, men frågan är om speltillverkarna själva kommer vilja optimera sina spel Nej. för Linux. Jag tror inte det i första taget. Nej. Så därför, om jag skulle satsa på en vardagsrumsdator i dagsläget skulle jag definitivt satsa på någonting med Windows på. Mm. Eller köpa en Steam Machine och slänga in Windows på den. I ja. fall. Ja, ja, det är ju att sätta ner foten och säga att alla våra spel som släpps på Steam ja. måste vara Linux-portade. Ja, men... fast det kommer ju liksom aldrig hända. Nej. Det är för mycket resurser som ska sänkas ner i det då. Ja. Ja, det är ett alltså, det, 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 märkligt koncept. Det är ett väldigt märkligt koncept. Ja. Det är det. Jag, jag trodde att det var mycket bättre. Mm. Jag såg eh, kompatibilitetslistan. Jag måste, ah, 2000 spel, det låter mm. ganska bra. Men när 99% av dem är Indie-titlar <laughs> så... Äh, jag vet inte. Det känns inte riktigt helt färdigt. Det, gör det faktiskt inte. Ja, men det ska bli spännande att se hur, hur det går, äh, Svenska webbhallen ska ju släppa en egen. Ja, precis. Och det intressanta är hur det här basset har avtagit totalt. Ja. Det var jättemycket snack om det förut och nu släpps det nästa vecka. Ja, jag hade ingen aning det. ingen pratar om Nej. det. Så, ja, jag vet inte, det blir väl någonting av det. Vi ska ja. fortsätta eh, mecka lite med vardagsrums-pc-konceptet mm. framöver och se om vi kan hitta på någonting eget. Ja. Jag gissar att ni kommer att testa en ganska hårt nästa vecka. Eh, jag tror det. Ja. <laughs> ja, bra, tack för att du kom. Tack. tack. Bra, då har vi pratat OS med Jonas. Mm. Vi rusar vidare i programmet mm. för att hålla tiden. För du har ju något annat att göra sen. Jag har något annat att göra. Jag sitter nämligen och spelar ett spel. Ett spel som vi inte får nämna vid namn. Don't mention the game. <laughs> Don't mention the war. Mm, jag har suttit och svurit här changes. ett tag nu. Men och det för oss lite osökt in på ett spel som släpps på tisdag. Få att Fyra kommer. Mm. Uh, och det, är ju en, det börjar ju byggas upp en pepp här nu. Mm. Det har varit läckor. Mm. Både på Gameplay och mm. på Screens. Kanske lite för att kontra det här gick ju Bethesda ut och uh, la upp egna Screens, mm. vilket är ganska ovanligt så här precis in på release. Mm. Eh, rätt snygga screens. Givetvis taget från, vi kan visa upp de här, men det här är ju taget från PC-versionen ja, såklart. Och hela deras bloggpost som hade de här bilderna handlar just om liksom, vilka nya grafiska effekter Creation Engine klarar av. Och det är allt från bouquet och sådana här fina ord. Som, mm. ja. Det borde vi egentligen pratat med Sveklakers som också. Vi kanske kan göra det i nästa avsnitt när, när spelet väl har släppts. Eh, analysera mm. PC-versionen. Att de grabbarna kommer ju sitta uppe på tisdagen och verkligen bara hårt testa grafiken i SweClock. Det kommer vi också rapportera om, men det ska bli intressant. för att Det har ju varit den största kritiken redan nästan från början när spelet visades upp på E3 att det ser inte så jäkla hett ut. Och på de läckta bilderna, som förvisso var läckta, så såg det inte heller all that ut, men när de visar upp det med liksom fullsmäckade grafiska effekter och så. Då är frågan frågan, de, de bilderna som hade läckt, det vet vi inte från vilken version det var på. Det måste ju ha varit en, en konsolversion. Mm. Det är ju ingen som sitter och spelar PC-versionen vad vi vet. Nej. Vi har tjatat oh. om vi får hit den. Vi får se om mm. den dyker upp. Och recensionen kommer ju komma lagom till releasen och oh. precis med i Witcher 3 så kommer vi göra en liten en, en, en serie av recensionen. Mm. Det, det, ser, det ser ut så just nu i alla fall att vi kommer lägga ut den för att så att säga ger ett riktigt, riktigt rättvist betyg. Mm. Vi vet ju att många har sett fram emot den här titeln. Inte så att vi inte ger rättvisa betyg annars, men vi lägger <laughs> såklart ner väldigt mycket tid. Ja, ska tidigt. man spela ett spel i 40 timmar så kan man ju inte sätta betyget 10. Nej, och jag tror att 40 timmar kommer hamna i underkant. Mm. Uh, utan att... Jag vet inte, jag kanske inte ens spelar spelet. Jag har ingen aning. Nej. Men jag skulle väl gissa på att, att jag kommer ja, om man om man får de sitta så vet jag att 80, jag att det... 80 timmar minst. Jag har ingen aning, mm. jag vet inte. Uh, Fallout, släpps ju, Fallout 4 släpps ju på tisdag, mm. men det kommer inte, kom inte ensamt. Det är en en supertisdag, eller super mutant tisdag som vi kallar det. Ja. Vad är det mer som händer? Det är Tomb Raider som släpps till Xbox One nu exklusivt. Mutanter? Alltså, de har ju haft lite sånt här småfuffens för sig. Alltså, inte mutanter, men... Alltså, ja, det är... Tillbaka till att Tomb Raider i alla fall, mm. vet vi att det kommer vara. Tombs i Tomb Raider. Mm. Och förra spelet var ju en överraskande bra titel. Mm. Så man ser fram emot det här, även fast det bara släpps på, på en plattform. Det ser bra ut. Ja, verkligen. Uh, och sen har vi Legacy of the Void. Uh, sista expansionen till Starcraft 2. Uh, kanske inte så mycket mutanter, men rymd nissar. Legacy of the Void som har hamnat lite i skymundan. Ja, verkligen. Eller hur? Det känns som att... Snackas det om, om Starcraft 2 längre? Nej, det är jätte, jätte lite hype om det. Uh, mm. Har de väntat för länge med, med att få ut hela spelet? Ja, det känns som att, att det har tagit väldigt lång tid att få ut expansionerna. Mm. Uh, och i och med att spelet har levt uh, hela tiden parallellt uh, i, i multiplayer. Uh, och, alltså, många proffsspelare har ju gått över till andra spel. Det har ju gått så pass lång tid att det, uh, vi får se om, om det här blir en ny boost. Men uh, många spelar ju Dota eller LOL eller uh, Heroes of the Storm för den delen idag istället. Mm. I samma veva gick Blizzard ut och sa, inte Starcraft-relaterat, men World of Warcraft-relaterat, att de mm. ska sluta eh, publicera sina prenumerantsiffror. Mm. Vilket är ju tecken på, vi vet ju att det är på avtagande där, ja, men visst. de har ju fortfarande sjukt många spelare och kommer ja. ha det i flera år framöver. Ja, de har ju 5,5 miljoner fortfarande. Mm. Fortfarande största betal även mot, väl nästan det enda betalen mot fortfarande också. Mm. Så ja. det här är väl inte, är kanske inte ett tecken på att de vill dölja saker utan nej. att de inte längre tycker att det är relevant. Nej. nej. För att det, det är ingen, ja. Nej, och i och med att de gjorde de här ändringarna med tokens så att man inte längre behöver köpa speltid för pengar utan man kan mm. spela ihop speltid. Så. Ja. Men uh, inget Wall of Warcraft på tisdag? Nej, ja. där, det blir ju nästa år med ja. Legend. Mm. Men Judge Dredd approves av Supertisdag. Vi får se vad han kommer göra. Alltså, har det varit något sånt tight släpp tidigare? Med jag, tre stortitlar på en dag. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag sitter fortfarande och spelar Witcher 3. <glar> inte. Hur ska jag ha tid? Nej. Jag spelar ju bara Heroes of the Storm. Du får sluta det med det. Nej. Nej. Uh, det var allt vi hade idag. Ja. Det var inte så lite. Nej vilken vecka det har varit och vilken vecka det kommer att bli framför allt. Vi ser otroligt mycket fram emot nästa vecka och vi kommer ge er ett hejdundrande avsnitt då, mm. tror jag. Verkligen. Så vi håller där. och Hej! <laughs> Tog den skada? Jag vet inte. Nu är det freeze damage i crotchen <laughs> på hjärteröd. Det händer fortfarande att det är någon sorts freeze-effekt i den där? Ja.